Ja, men säg god morgon, denna ala morgon. Hunter Call of the Wild. På grund av anledning, vi är i Finland. Och eftersom det är... Ja, det var ett jäkla kvackande. Och eftersom det är påsk, påskafton idag, så tänkte jag att vi ska jaga ägg. Hur det nu ska gå till. Hur som helst, gillar ni när på grund av anledning... jagar ägg, så varför inte bara rassla iväg en tumme upp, skriv en kommentar. Så tänker jag att vi bara jassar ner runt... Hallå? Hur som helst. Vi jassar runt de här sjöarna nere i de södra delarna av reservatet. Först börjar vi med en liten karaktärsdanande rodtur. Som alltid, kaffe, ägg, bacon, bönor. Då kör vi. Ska det här kanske bli första morgonrekylen i axeln? En... Hallå? Så ja. Tredje skottet gilt. Där fick vi... Ja, ja. Kanske inga ägg. Men en liten påskhar i alla fall. Det är en bra start i alla fall. På den här påskjakten. Nu ska vi se. Hallå? Nej, det är nog mest löv som faller. Hur som helst. Vi går och tittar till påskharen. Ja, det var inget vidare eftersök. Det såg vi ju. Hur ser du ut? Ja, du sitter och tvättar öronen. Åh, snyggt var det inte! Men det var en morgonrekyl i axeln. Här är det säkert någon som äter någonting. Tvättbjörn eller mårdhund eller vad det kallas här. Hur som helst, här nere har vi en till liten sjö. Hitåt kan vi ju snubbla. Ja, det här är inte heller någonting med ägg. Men är det en trästam emellan eller ska vi våga? Är vi tar det. Nej. Ja, jo, titta, den la sig ner direkt. Det var ingen trästam emellan. Ja. Hur som helst, det där var en lite mer gedigen rekyl i axeln. Så att den tackar vi för och så går vi och ser vad det här var för liten tvättbjörn eller mårdhund eller ja, som jag tjatar om tidigare. Hur som helst. Här ligger den, ja. Inte... skogens största djur, men det visste vi ju sen innan. En liten female. Härligt på... Ja, det var ju ändå ett bra skott på 175 meter. Och en härlig rekyl i axeln. Då ska vi... Ja, men... Det här blir väl ett bra håll att jassa åt. Ska vi se... Ja, kanske att vi kan smyga oss lite närmare där. Vi får se, men jag lovar ingenting. Jaha, här har vi i alla fall en skock med anker. Ska vi tro att vi kanske kan ge oss på dem här innan de flyger iväg. 100 meter där ungefär. Var är han? Så, där flög de iväg. Är det någon som flyger hitåt? Hallå? Nej, de flög givetvis åt andra hållet. Då får vi se. Vi fick någon anka här om den i så fall har ägg med sig. Det är ju det vi är ute efter. Jaha, det blev en del vadande och strumpnerblötande. Men i alla fall. En silver, ja. 100 meter. Jaha. Skottet var ju sådär. Men kanske ett påskägg eller två. Förmodligen inte, för det där var ju en hane. Ha. Allt är det något. Den här lilla gynnan, är det... Får man skjuta dig på mark? Jag kommer aldrig ihåg. Det får vi ju snart... Okej. Okay. Hallå? Jag tänkte säga att det kommer vi snart att få reda på.
Och så kommer jag säga att nej, men dig fick man inte skjuta på marken. Och så kommer jag glömma bort det totalt i alla fall. Då går vi hit och ser hur det går. Om vi har... Hallå. Om vi har lite tur så kan vi nu utvärdera det här. Då har vi dig som vi har skjutit på marken. Det fick man inte göra, men i alla fall. Och så har vi dig då som vi har skjutit i luften. Och så hoppas vi att det är samma art. Och det var det. Okej, då vet vi att de skjuter vi i luften. Så, då har vi glömt bort det. Där fick vi i alla fall några påskägg. Så bra! Jassar vi in en till bula i loppet. Och... ja, och så fortsätter vi helt enkelt. Så som vi brukar göra. Jaha. Det vore ju väldigt käckt om du inte bara stod med rumpan mot mig. Härligt. God morgon. Så, magnumbössan, ett skott. Ja, vi vet ju... vi har ju alla varit med när Kringlan jagar älg. Det brukar ju bli ett jäkla eftersök. Jag vet inte varför riktigt. Ja, förmodligen är det för att jag skjuter som en kratta. Jaja, kanske ett eftersök på det här då. Få lite löd i benen på mig själv. Vänta, nu ska vi se, här är det någonting. Morgon på dig. Så. Snyggt. Och där nere ligger älgen. Vi tar älgen först. Det var inte så där jättelångt eftersök. Den sprang ja, kanske lite över 100 meter. En silver, ja, är i alla fall över ett halvt ton. Lite högt upp, men i alla fall. Det får man ge det. Då, och så var det... så var det någon kvackfågel bortåt här någonstans. För här ser det ut som det har rasslat ihop någonting bakom stenen. Också en silver. Underbart. Ja, som ni ser, det är den här som man måste skjuta i luften. Se vad jag lär mig. En hagelfnasa i... ja. I alla fall! Det kanske blev ett ägg till där och sen så lite älgskav till påskbordet. Och här var ju vackert. Nu ska vi se, är det någon som står kvar här trots att jag har rört upp naturen? Jaha, här har vi en björn på tok för långt avstånd. Och jag faller träff. Kanske att den gick lite högt. Eller också gick den lågt. Eller också så. Hur som helst så fick vi oss ett eftersök. Underbart, underbart, underbart. Alltså, rört upp naturen. Varför säger jag det? Varför? Det heter ju möjligtvis att jag har upprört naturen. Jag måste sluta svänga mig med såna där engelska expressions. Här är i alla fall björnen. God förmiddag på dig. En silver. Bra skott på 220 meter. Det trodde jag väl inte riktigt om mig själv. Och det var det väl ingen annan som trodde om mig själv heller. Men den där jassar vi ner i en benficka. Det kan bli en bra ett bra tillskott på det finländska påskmatsbordet. Jag tror att Sigurd Jönsefjord absolut, eller kanske han Kötlinen, kan göra en otroligt bra björnkötslåda på det hela. De gillar ju lådor i Finland. Här nere är ju en till sjö. Då, men då snubblar vi hitåt.
vi se. Morgon på det, ja. Så där, rätt ner. Ja, försökte dämpa fallet med näbben rätt ner i den här stenhällen. Hur bra gick det, tyckte du? Ytterligare en silver. Ja, fast det var ju en liten female på. Är det något mer som fick... Ja, just det. Ni... Hallå? Ja, du där. Sådär, ja. Tredje skottet gilt även på dig. God dag. Där har vi en guld i alla fall. En mail på 7 hekto. Skjuten från under 30 meter. Ja. Hagelfnasan i sig lämnar väl en del att önska. Men vi drar ner dig i den andra benfickan. För vi har ju björnen i höger benficka. Så du får ligga i vänster benficka. Ja, fick vi en guld också. Så, det blev ju en moralhöjare. Här ligger ju en älg och såsar. På, nu ska vi se. Ungefär det där avståndet. God morgon, eller god förmiddag. Det gick ju hyfsat bra med den andra älgen. Shit, det var ju två hanar där. Mm. Kanske skulle ha spanat lite mer. Men den där låg ju väldigt fint. Ja, det kan jag res på det, Kringland. Ja, där någonstans sprang du in i skogen, ja. Mm. Se om det blir ett litet eftersök på dig. Jag menar, vi går ju redan och konka på en älg, så vi kan ju lika gärna konka på en till, tänker jag. Ja, och medan vi väntar på vad som ska hända med den där älgen så sätter vi ett skott i en björn. Jag menar, jag sa ju det. Björnlåda, det låter otroligt bra. Hallå, tänker du... Tänker du jassa ihop här borta? Okej, då har vi väl två eftersök på oss då. Möjligtvis att jag... Hallå? Nej, nej. Det där behöver vi inte ödsla skott på. Kan det vara så att jag sköt älgen lite långt fram? Att det gick i skulderbladet, eller vad man ska säga. Det kommer vi säkert att reda ut, tänker jag. Då ska vi se. Då var det älg och så var det björn. Underbar morgon för lite friskvård. Ja, och har vi... Sköt vi den där? Vi sköt den inte alls, givetvis. Ja, nu jassar vi bulor åt höger och vänster. Okej, du får väl helt enkelt... springa vidare och ha dig en bra påsk då. Vi kanske kommer till det lite senare. Det verkar i alla fall som björnen har gått ner och den där älgen, ja, det... Ja, det vet inte fan. Ja, men så där ja. Här ligger i alla fall björnen. Kalas. En silver. Ja, den var väl i alla fall. Ja. 286 kilo. Det får man ge den. Ja, också den lite långt fram. Det kanske är så att jag skjuter lite långt fram. Ja, ja. Det vet ni säkert bättre än mig. Skriv i kommentarerna. Den där älgen... Nej. Jag tror att den springer vidare ut i skogen. Ja, det här lilla mårddjuret eller mårdhunden eller vad det var. Det var... hallå? Så. Jag tyckte väl att det lät otroligt nära. Ja, då fick vi i alla fall en kanin. Den kanske har en liten sån här påskkaninkorg där den har massa ägg i. Det vet man ju inte, men förhoppningsvis så har den ju den. Härligt på under 12 meter. Glad påsk på dig med! Då ska vi se. Ja, just det. Och så den där mårdhunden. Det var ju skrattretande. Skrattretande dåliga skott på den. Så att vi glömmer både den och älgen, tycker jag. Och så går vi hitåt istället. Där uppe har vi dig, ja. Det var då väldigt
Det kanske är samma lilla gynnare som vi sköt på tidigare med tre skott. Givetvis bakom trästammen, såklart. Det är lite så du jobbar, men... Nej. Ja, men då var det ett fjärde skott då, så skrämde vi väl iväg lokatten också. Rumpa också! Jaha, då ska vi se om... Ja, men det var då väldigt vad det var... Där, det känns som det gick i ryggraden. På något sätt. Det var inte snyggt. Hur tänker du nu? Tänker du ge mig ett eftersök som heter... Väldigt. Ja, jag vet inte hur många... Nej, just det. Det var målhunden vi hade skjutit massa skott på. Jag vet inte riktigt varför vi började engagera oss i den här. Den var ju inte heller så där jättestor. Men, ni vet hur det är. Det har varit lite för tyst, lite för länge i naturen. Ja, då kliade jag avtryckarfingret. Hallå, älgarna. Om ni bara fortsätter åt ert håll. Absolut, ni ska västerut. Så, chopp chopp, iväg med er. Ja, här ligger i alla fall lodjuret. Det kan ju bara varit på ett, två och tre skott i den här lilla gynnan. Ja! I ryggraden en patentare. Rumpa också! Ja, men alltså, gott om stora djur var det ont om. Så att vi får väl göra som vi brukar när vi är ute och jagar. Vi skjuter hejvilt på allt som rör sig. Underbart, den gassar den ihop här, eller? Hallå? Där ser det väl... Ska vi ta fram kikan kanske? Ja, men där ser det ut som den rasslar ihop. Då går vi och letar upp, eller ja, plockar upp den tredje björnen är det väl för förmiddagen. Sådär, den här lilla hornbjörnen. Nu ska vi se. Här är det någon som är synnerligen upprörd på att även jag är ute och går i naturen. Ja, i alla fall. Vad ska vi tänka oss? En silver kanske? Ja! Ja, kanske lite långt bak. 150 meter. Jajamän, så ner med dig i bakfickan. Ska vi se vad det är, vad som fnös bortåt här. Förmodligen någonting som har sprungit all världens väg. Jaha, men... Ursäkta. Jaha, här har vi då en... Jäklar, vi har skrämt upp hela naturen. Vad var det? Två mårdhundar och sen så kom den här stackan. Jassandes. Vi ser vad du tog vägen någonstans där. Men det var väldigt vad det här blev en stökig förmiddag. Ah, sådär ja. Efter en lång språngmarsch. Jag vet inte riktigt varför jag jagade efter den här. Jag tänkte att den kanske hade en... Ja, okej. Blond var den i alla fall. Skottet gick för långt bak givetvis. En brons i min iver, så tänkte jag att den kanske var lite... Till och med lite ljusare än en blond. Men i alla fall, okej, bra. Då har vi en 3-4-5 björnar som vi släpar runt på. Känns som det blir en bra påsklunch det här. Ja, men se där ja, mina damer och herrar, flickor och pojkar. Då har vi kommit fram till den här stugan där vi ska äta påsklunch här i Finland. Det blir, ja, Kalle Kolambini, Ravi Vespucci, Sigurd Jönsefjord och, ja, Kötlinen. Verkar bli en del björn, men förhoppningsvis har de hittat lite ägg. Typ på Ica eller Konsum eller något sånt. Så att då återstår bara för på grund av anledning att önska en glad påsk till er alla. Och tycker ni om när kringlan är ute och gör bort sig i naturen så här,
Så varför inte? Rassla i vägen, tumme upp, skriv en kommentar. Syns vi snart igen. Ta hand om er. Tjena.